Lisan och välkomna till en ny vecka. Idag är det tisdag den 1 november och vi ska flytta idag. Så ni kan få följa med oss på i våra flyttkaos. Eller det är inte så mycket kaos, men ja. Jag och Ellen mår väl rätt bra. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt, utan ni får typ följa med oss när vi håller på och flyttar. Nu vid 9:30 så kommer mina kontaktpersoner. Och sen så vid 10 så kommer flyttbilen. Och klockan 3 så kommer flyttbilen vara framme i Bålsta. Måste du låta så mycket? De kommer göra så att de åker till sitt huvudkontor och stannar med lastbilen där ett tag. Och sen så kommer vi dit vid 3. Och klockan 4 så kommer min mamma lämna över katten till en person som bor inte så långt bort härifrån. Så hon ska få gå ute och få en annan kattvän. Så där känns jättebra att hon ska få flytta till ett bra ställe. Men ni får helt enkelt följa med oss idag. Just nu så ser det ut så här. Vi har lådor, flyttkartonger och sen ingen säng kvar. Men vi hörs lite senare. Ja, då sitter vi och tar en liten snacks på Burger King i väntan på tunnelbanan. Och min mamma som ska komma och hämta nyckeln, för hon ska lämna över katten till sin nya ägare. Hej! Hej! Tycker du att det känns ganska fint? Jag tycker det är jättebra. Det är bra. Superbra. Okej, vad bra. Ja, men vi filmar lite mer så att vi packar. Helt enkelt. Vi kommer hem till Pia. Vi syns lite senare. Då har vi kommit fram precis. De håller på och packar in. Jag kan visa lite snabbt hur det ser ut. Just nu finns ingen lampa här. Så här ser vardagsrummet ut. Och så här är köket. Här är köket. Sen kan du öppna toadörren. Ja, helt ord. Kommer ett bord. Så här ser badrummet ut. Jag tror inte att det är någon. Ja, jag håller på att filma här. Måste vi dokumentera? Det är så fint. Så att, ja. Jag filmar lite senare ikväll. När vi har kommit i ordning mer. Så vi hörs snart. Ja, hej hej. Då var vi här dagen efter. Vi var helt jäkla slut igår, både jag och Ellen. Och vi somnade rätt sent också. Så att jag tänkte att jag passar på att filma nu på morgonen istället. Eller ja, klockan blev redan 12. Men ja, vi har haft väldigt mycket att göra. Så att jag kände att jag orkade verkligen inte. Men, vi mår bra i alla fall. Vi har varit väldigt stressade. Eller jag har i alla fall varit väldigt stressad. Och sådär, det har varit lite jobbigt och sådär. Men det har funkat. Och nu har vi äntligen kommit hit. Nu är det bara man ska packa upp och möblera om och fixa alltihop. Men jag tänkte att jag kan visa runt lite hur det ser ut nu i alla fall. Och då har vi ingången där och så har vi en ingång där borta bakom hörnet. Så här ser det ut. Och så har vi en säng här. Titta på nu. Lite grann. Där. Jag tänker jag ska möblera om så att sängen står där och spjälsäng här och lite så. Vi får se lite hur det blir. Och sen så har vi då ett kök som är väldigt mycket grejer. Det är väldigt mycket större. Nu är det bara grejer överallt så det är lite svårt att se. Kylskåp. Ja, jättefint. Det är rätt nyrenoverat faktiskt. Så det är jättebra. Så har vi då toalett här. Med disk eller tvättmaskin och ja, alltihop. Jag är så glad för att jag fick plats med skötbord här. Det är lite trångt, men det funkar. Så ja, det var väl typ vårt nya hem, mitt och Ellens nya hem. Så ser det ut. Jag tänker att nästa gång som jag filmar så ska jag försöka göra det bra. Och framöver också. Nu har det varit så mycket stress med flytt och jag har inte mått så bra och sådär. Men nu så tänkte vi köra på här. Jag vet inte, jag tror inte att jag har så många avsnitt kvar heller. Men jag tänker försöka göra det bästa av den sista tiden. Så ni får göra så att ni kommenterar och likar klippet. Och följa mig och Ellen på Instagram. livgrenell99. Så syns vi nästa vecka. Hejdå!